tillsammans mot cancer. Tisdagen den 27 oktober. 27 oktober klockan 8. Det blir en galakväll med artister, underhållning och allvar. Jag är med. Är du? Vi är med för vi känner alla någon som har drabbats. Jag känner någon. Du känner någon. Vi känner alla någon. Jag tycker ni ska titta på Tillsammans mot cancer. Direkt ifrån Cirkus. Årets viktigaste kväll. Tillsammans kan vi rädda liv. Vi ses. Vi ses. Tillsammans mot cancer. Tisdag klockan 8 i Sjuan.